Sveriges mästerkock, har med sina 14 säsonger kvalificerat sig som en av TV4s långkörare. Årets säsong tog fart i januari 2024 och efter att ha tagit sig igenom audition och kvalvecka var det till slut 12 deltagare som tog sig hela vägen till de eftertraktade platserna i mästerkocksköket. Sedan dess har 12 blivit 8. Under onsdagens avsnitt fick deltagarna i huvuduppgift att laga en klassisk biff Rydberg. Tiden, ja, den var oändlig. Men med en liten hake, såklart. Framme vid juryn var det enbart plats för 6 stycken tallrikar, och de 2 som inte lyckades knipa en av de platserna gick direkt till eliminering, utan att juryn ens smakat på deras rätter. Det suger ju, nu kommer de inte ens smaka på min rätt, min första Rydberg är bara to waste, sa Josefin Frey som var en av dem om inte han knycka en plats. Efter huvudtävlingen fick 4 amatörkockar göra upp i en elimineringstävling på temat vilt, och på plats var ingen mindre än Leif G.W. Persson som gästdomare. Under avsnittet försöker juryn gång på gång skrämma deltagarna med att Leif kommer att vara hård i sin bedömning. Något även deltagarna fasar för. Leif kommer säga exakt vad han tycker, och det är ju lite läskigt va? Man vill ju gärna att han ska gilla en, säger Josefin Frey i programmet. Men att såga amatörkockar har han inget intresse av, det berättade han redan i höstas när han medverkade i Nyhetsmorgon. Nej, jag tycker inte om att såga folk. För vad då, att de lagar aningen sämre mat? Det tycker jag verkar befängt. Alla lagade alldeles utmärkt mat. Själva sågningarna fick de ordinarie domarna sköta, sa GW när han gästade Nyhetsmorgon under hösten. Många tittare har längtat efter Leifs entré i mästerkocksköket. När Nöjeslivet under hösten skrev om GW:s avslöjande var det många tittare som hörde av sig med glada hurrarop. Det vill jag inte missa. Sveriges bästa GW, skrev en person då. Det får jag inte missa, skrev en annan. Och så kul, skrev en tredje. Då sitter jag som klistrad lim framför TV, skrev en fjärde.